Flygbolaget Ryanair ställer in 22 avgångar från Skavsta idag. Detta efter att man hamnat i ett låst läge om kollektivavtal med Svensk Pilotförening. Tidigare strejker har flygbolaget täckt upp med piloter från andra länder. Men så blir inte fallet denna gång. Även piloter i Belgien och Irland strejkar samtidigt. Och i Tyskland har piloterna gått i strejk. Passagerare som berörs av strejken har erbjudit sina pengar tillbaka eller att boka om sin flygresa.